som har vunnit fem raka och de är ju en lagmaskin. Där ska vi säga att alla tre är på samma nivå. Så Mårten, Lorenz och Nordin har, ja, de hittar en kemi tidigt. Imponerande. Så det man kan säga att tävlingen är, här handlar om att inte komma sist. Vem händer? Karl. Klustrering. Två, tre, fyra. Klustrering, en får varje lag. Ett, två, tre. Yes! Två här är tre, fyra. Yes! Man kan vara glad över tvåa, men samtidigt, jag vet inte. Det är bättre än sist, men det är ju inte bättre än trea. Tvåa, det är nära ett alltså. Trea, man kan ju vunna sig till trea. Man har förlåt sig till tvåa. Men så går han iväg hemma med en annan kille. Ska du då känna att han var nära jag var? Han var, tvåa är ändå bra. Tvåa, Almebäck, trea, Jonis fyra. Vi har bollar här som ska plockas in. Vi har koner och vi har häckar. Vinnarna tar ingenting. De som kom tvåa, vilka var det? Vad vill ni ta? Bollarna som finns här, konerna eller häckarna? Vi tar de här två bollarna här. Ja. Eller mindre alla bollar? Nej, de som är på våran plan halva. Ja, vi tar bollarna. Vi tar bollarna. Bollarna? Konerna? Okej, då har ni häckarna. Konerna är här. Bollarna är här. Konen är ju här. Förstår du nu den här järnkapsitsen? De tog bollarna. De var skitglada för bollarna. Filip! Det var bra att faktiskt ta bollarna. Skit i konerna, de var så långt bort. Ja, det är 10 meter! Ja! Ja, men vi har ju hans historik naturligtvis, både vilka klubbar han har spelat i, och vi har pratat med spelare som han känner och fått lite rekommendationer, och ja, det var anledningen, vi tyckte det såg spännande ut. Bra storlek, nu är han tyvärr sjuk idag. Känner sig lite krasslig. Ja. Förkyld. Så vi får se hur han mår imorgon. Tanken att han är här fram till på onsdag eller? Till onsdag, ja, precis. Ja. Åker hem. Känner vi att det inte är tillräckligt, så får vi ta en ny dialog och ta med han till Örebro. Alltså vi jobbar ju med några skarpa spår som pågår liksom, ett par stycken hela tiden. Och sen är det ju en hel del vilande eller nya som kommer hela tiden. Finns det någon stress i dagsläget? Känns det lugnt? Ja, jag tycker det känns lugnt. Vi har en bra grupp som är, tycker jag, rent fotbollsmässigt håller bra kvalitet allihopa här, och numerären ser bra ut, men vi behöver ha in ett par till. Danska AGF Aarhus väntar i sista matchen. Ja. Har koll på dem då? Jag pratade precis med Jens Andersson faktiskt här på morgonen. Han är här nere och spelar lite golf. Jag har ju slutat att jobba där som sportchef. Jag fick lite nummer till deras nya sportchef och tränare. Vi har lite praktiska saker vi ska ta med. Men nej, jag vet inte så mycket om dem som lag i hur det ser ut i år. Nej, med att det är lite olika speltid och olika dagar och sånt, så måste vi har en gemensam uppstart. Sen kommer vi växeln och dela på det, så att säga. Good two times. Vi får se på eftermiddagen här om det klarnar upp lite, så kan det bli några spännande saker. Vi körde paintball. Du var ju grymmast. Nej, vi var riktigt odugliga. Nej, det var väl inte. Det var våra två kompanjoner som svek oss. Ja, i och för sig. Så i och för sig, man vinner ju och förlorar som ett lag, så vi kan inte skälla allt för mycket på dem. För vi blev ju faktiskt nedskjutna sen. Axel kom efteråt och sa tips till spelarna efteråt, så att skjut inte så mycket. Erik blottar sig hela tiden. Så jag vet inte vår taktik var riktigt. Nej, men det märks att du och jag var noviser på det där. Att vi är mer för kärlek än skjuta folk. Sjuk eller byter och sprint 10 meter full fart. Nej, jo, jo. Ja, just det, du är konstig. Nej, du behöver inte göra det, men du kan göra ett slag på sidan. Det kan vi slå innersida låg. Jag är hård domare för folk som inte jobbar. Yes. Bra sättning. Det är mycket fin sättning. Med lite skruv också. Med skruven så att det kommer. Bra, Micke. Extra poäng. Jag ser ingenting. Ah! Oh! Det är bra extra poäng. Det
Du är sättning, vad ska jag göra? Den är på! Den är inte på! Den är på! Nu var det lite aggression här. Den är på, vad ska jag? Den är inte på! Jag gör ju så här! Ja, exakt! Okej, okay, ska jag stå still, helt still och så? Ja! Okej. Om man har tappat den. Okej. 3-3. Oj. Det var helt på, va? Ja, det var på. Det var mycket. Ja. Yay! Har vi inget surr där? Bra, topp! Det är överallt liksom. Ja, det är fint. Nej! Nej, nej, nej! Fickan! Nej, det är en annan barn. It's your right pocket. Nej, it's in the phone! Just slap my camera. I agree with you. It was a shitty referee. Good. And you've seen it too, Eric. That's so bad. Jonis, stående inbjudan av Mike. Jag ska bli nålad lite. I röven? Vad säger du? Vad kan du inte ha med? Blir du nålad? Jag vet inte. Du vet inte vart du... Sam, vart ska jag bli nålad? Röven. Inte i röven nu. Ja, men för känsliga tittare, inte i röven. Vi pratar i skinkan, antar jag. Ja. Vi pratar skinka. Köften. Det var en bra skinka faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Det har varit okej. Bra träningar. Matcherna har gått helt okej sådär. Mm. Fortfarande en nybörjarfas som man säger. Men det börjar sätta sig och alla spelare bra komma in i sin rad. Så det blir bättre och bättre. Du var ju inblandad i en liten olycklig spelsekvens där i sista matchen. Har Axén tagit i örat eller? Nej, faktiskt inte. Nej. Han behöver inte göra det. Det var mitt fel. Det vet jag själv. Du kände själv där. Ja, det är lite filmspel också. Han får ta på sig. Filip, dålig pass eller? Nej, han följde inte upp. Det är missförstånd. Det var lite missförstånd, men... Nej, jag ska vända upp det 100%. Bättre att det kommer nu än i serien. Så är det. Den lediga dagen igår då? Vi var förbi och kollade lite vid marina. Mm. Tog en liten promenad vid stranden. Annars så slappade vi bara, tog det lätt. Och de körde ju paint på grabbarna. Ja. Men Jonas, du... Jag hörde att ni spelade 11 matcher och torskade 10. Ja, det stämmer. Vi var ju en man mindre kan man säga, men... Jag vill inte hänga ut någon, men de som vill... Jag vill veta vem! Var det någon i ditt lag du inte var så nöjd med? Ja, så kan man säga, men... Vem då? Nej, det kan jag inte säga. Vadå? Jo, det kan du ju visst säga. Säg nu! Nej, det var någon som stod där bakom och gömde sig lite, var lite rädd, men... Affe, eller? Kan man. Vilka imponerar i ledarlag, eller de lite äldre då? Alla var jävligt bra faktiskt, men... Lorentzson tror jag knappt har träffat, så han måste ha gjort det bra. Men Hagge körde sitt race och bara mosa. Samma med Almebäck. Victor har ju sin CS-taktik, så han var väl lite ledarrak, jag tänker mig. Ja.